F1 på skånska med fokus på Formel 1 och skånsk racing. Hej och välkomna till F1 på skånska. Jag heter Jimmy. Jag heter Paul. Här fokuserar vi på skånsk racing i allmänhet och Formel 1 i synnerhet. Vi kommer också att finna vår regelbundet återkommande videopod där vi snackar upp kommande lopp och gör eftersnack efter loppen som varit. Vi kommer också posta lite spontana videos, kanske lite reaktionsvideos och lite annat smått och gott kul. Vi kommer även till att försöka få till någon typ av reportage under säsongen. Lite är det så att vi gör detta för vår egen skull, för att vi tycker det är roligt. Vi är intresserade av Formel 1. Men får vi respons från er, förslag om olika typer av inslag som ni vill att vi ska göra, så kommer vi självklart att försöka göra det. Mm. Så tveka inte. Prenumerera, engagera er, gärna en like, kom med förslag. Så tar vi det härifrån. Ha det gott. Vi hörs. Vi hörs. We'll be right back.